I den här uppgiften ska vi beräkna området som begränsas av funktionen av x lika med 2x, g av x lika med 4 och av y-axeln. Det vill säga vi ska beräkna integralen av 4 minus 2x från 0 till 2. Vi kommer att arbeta i programmet Run Matrix och dit går vi med pilen uppåt, trycker x för att komma in i programmet. Och nu ska vi hitta kommandot för att beräkna integralen. Då trycker vi Option. Och därefter F4 under kalk. Och här har vi kommandot för att beräkna en integral. Trycker vi F4. Och då lägger vi in 4 minus 2x. 4 minus 2x. Så går med pilen till höger. Lägger in 0. Och upp 2. Och nu trycker vi x för att få svaret. 4. Integralens värde är 4.